Så, välkommen till en genomgång av det som heter äventyrsspelet Flux än så länge. Kanske kommer det byta namn. Det här är versionen någonstans mellan beta 10 och beta 11. Jag kommer gå igenom det här i ett antal steg. Spelet är lite, eller så här, en grej med spelet är att du behöver inte läsa om regelboken när du börjar spela, utan du tar och öppnar kuvertet som heter kapitel 1. Det finns 5 stycken kapitel och en epilog som guidar igenom spelet så att man kan sätta igång och spela i princip direkt om man öppnat lådan. Spelet är ett äventyrsspel. På ytan så handlar det om att slå tärning, flytta sig figur och dra äventyrskort. Man bygger upp sin karaktär, sin äventyr som blir starkare, mäktigare. Och till slut kan man driva bort den onda trollkarlen. Vi kommer se hur det här fungerar i några avsnitt framöver. Vi ses. Hej!